Ja, kom igen då. Kom igen nu Mia. Hoppa hörru. Nu kommer min hund. Bort med dig. Vem vill ha hund? Usch! Hoppa. Mia, hoppa. Hoppa, hoppa. Hoppa. Ja, duktig. Jag missade. Jag tycker det är så bra att hon lär min hund hoppa. Ja. Missade jag. Mig är dumt. Hon bara, va? Vad försöker du få henne att göra? Här, låt mig. Ja. Kom igen. Dansa. Dansa. Twerk med jag. Dansa med. Ja. Hoppa. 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 Det funkar så bra för dig också. Dansa. Dansa. Ta godisen. Åh, din godis. Ja. Men det var inte så jag försökte göra få henne att göra direkt, men... Du kan dansa i alla fall. Så. Dansa. Ja, snurra runt. Snurra runt. Snurra runt. Det där kan vi i alla fall. Där. Här. Ligg. Ligg. Snurra runt. Fel håll med. Fel håll, det går inte åt det här. Sigge! Nej, jag kommer inte före dig. Ja. Ligg. Jag rullar runt. Jag rullar. Ja! Rumpa! Kolla här då. Här. Där. Sigge, ligg. Ligg. Ja, jag ser filmen, det ser jättebra. Men Sigge, du måste lägga på den här läppen. Så. Ja, där. Så. Meja, hoppa över. Joho! Jag tycker du nu på där. Hallå, här, se. Hoppa. Så här långt har jag kommit hittills. Jo. Är du klar med hundarna? Ja, nu kan jag få till här. Kom igen!